Ja, här fast det är gott om vatten. Ja. Här i Sverige så är det ju oftast ingen svårighet utan vatten. Och det mesta av vattnet i vårt land är drickbart så länge det rör på sig. Det man ska undvika är ju kanske tätbebyggda områden och jordbruksområden. Men annars så generellt så går det att dricka det mesta vattnet. Ja, det finns inget hundraprocentigt sätt att avgöra om vattnet är drickbart eller inte. Men det man kan göra är att man får titta på vattenkällan, hur den ser ut. Och sen så kan man faktiskt lukta. Om du känner att vattnet luktar svavelväte som ruttna ägg ungefär, då ska du inte dricka vattnet. Och sen ska du försöka undvika stillastående vattensamlingar där det kan samlas bakterier. Och fågelsjöar eller sjöar där det är mycket bäver, för de sprider parasiter som man kan bli magsjuk av. Man kan gå upp en bit och kolla var källan kommer ifrån och hålla lite koll på så att det inte ligger några döda djur eller så där i närheten av vattnet. Snölegor ska man kanske vara lite försiktig med på fjället där renar passerar över, för kan avföringen gå ner i vattnet och förorena vattnet. Om vi inte har några bäckar och sådär, liksom var hittar man, om man vill samla vatten på annat sätt? Ja. Man kan samla in löv som innehåller väldigt mycket vatten, gröna löv då. Vitmossa kan suga upp 20 gånger sin egen vikt. Så på en myr till exempel med vitmossa så kan man finna väldigt mycket vatten. Man kan hålla lite koll på fåglarna. När de går in för landning och när de lyfter flyger de ofta lågt i närheten av vatten. Och är man det minsta osäker så kan man ju koka vattnet då. Men i andra länder så kan det ju vara lite värre. Var i Namibia till exempel? Det fanns inget vatten alls. Vi fick prova på att göra en så kallad vattenfälla. Där vi grävde en stor grop. Och sen så satte vi en kastrull i mitten och så la vi fullt med gröna växter, allt vi kunde hitta i det området vi befann oss. Och sen på med en räddningsfilt och en sten i mitten då för att det skulle bli kondens och så droppa in i den här kastrullen. Men nu var det över natten den stod, så hade den fått stå liksom en dag, när det varit ännu mer kanske sol och mer att det liksom hade ångat upp. Då tror jag att det blir bättre. Det behöver ha större temperaturskillnader så att det blir kondens. Ja. Människokroppen behöver ju mycket vatten. Minst 2 liter på ett dygn för att man ska fungera. Och i varma länder så behöver man ju 3 gånger så mycket kanske. Så att det här är kanske ett av de bästa sätten att rena vatten på, i alla fall när man är utomlands i tropiska länder och där vattnet är väldigt smutsigt. Det är bara pumpa. Inuti den här pumpen så sitter det olika filter. Bland annat ett keramiskt filter och ett filter med aktivt kol. Och det här aktiva kolfiltret, det binder de här farliga ämnena. Det keramiska filtret tar bort bakterierna och viruset. Och den här pumpen, den renar upp till 2 liter vatten per minut. Beror det på hur snabbt man pumpar då? Eller vad? Ja, och hur snabbt flödet man har ställt in. Aha. Funkar det va? Ja, det vet vi inte. Och vattnet, smaka? Vattnet är väl... Pumpen var ju väldigt enkel att hantera. Jag menar, man lägger ner slangen i vattnet och så pumpar man. Svårare än så var det liksom inte. Smakar bra. Jättebra. Kallt var det. Vattnet som var renat i den här pumpen smakade som kallt, friskt, klart källvatten när det är som allra bäst. Smakar bra. Ja, helt verkligen. Okej. Ja. Kör den inte typ en gyttjepöl när man kommer dit? Jo, det kan man göra. Ja, man kan det. Absolut. Ja. Den här kan du rena allt vatten med. Alltså i en pöl också. Där det står stilla. Ja. Som ser för jävligt ut. Ja. I Namibia eller i regnskogen någonstans så är det här perfekt att ha med sig. Tabletter känns som att det är det enklaste, men det är också det som kanske tar mest lång tid utav det här. Så att smidigast är väl att ta pumpen och pumpa upp vattnet och direkt så är det drickbart. De här vattenledningstabletterna kräver ofta att vattnet är klart, att det inte är nedsmutsat. Och likadant med den här UV-ljuslampan. Så att därför tycker jag att den här är bättre när man är ute i vildmarken och ska rena vatten. För där är vattnet ofta kanske smutsigt och då får man bort lite av det genom att det renas genom de här 2 filtrerna. Det är viktigt att dricka tillräckligt med vatten så man inte blir uttorkad och får vätskebrist. Men var det någon under resan som råkade ut för det? Ica hade en liten dipp där. Ja, jag hade en dipp. Hur gick det då? Jag fick dropp redan andra dagen faktiskt i Mexiko då. Jag märkte ju ganska tydligt av på de olika destinationerna hur jag reagerade när jag inte fick dricka tillräckligt mycket vatten. I Mexiko slutade det med att jag fick dropp. Det svåra med att känna av vätskebalansen i kroppen är väl att man anstränger sig samtidigt som man faktiskt tappar oerhört mycket vätska.
Och man har inte riktigt känsla av hur mycket man behöver få i sig. Och sen är det också så, alltså bara vatten, det rinner ju väldigt fort igenom kroppen. Det här med vatten och påminna varandra om att dricka vatten var ju någonting som vi behövde göra på alla platser vi var på. Mm. Just för att inte någon skulle glömma av det där. Om någon går tom på vätska så märker man ju att allting blir lite långsammare. Först fattar man inte det, för man tycker kom igen nu kör vi liksom. Men om man skulle sätta sig in i deras situation så är det klart att antagligen är det ganska segt där inne i maskineriet då. Det är det som händer. Och sen blir man ju då kanske mot dagens slut så får man ont i huvudet och blir liksom allmänt nedstämd. Vattentillgången är ju kanske avgörande för hur ens resa blir. Så att det kan ju finnas all anledning att plocka med sig en vattenreningspump av det här slaget då, för att kunna rena den vattenmängden man behöver ha för att må bra under resan.